For all of you that don't speak Swedish, this episode will be a bit difficult to understand because I will do this in Swedish. It's an exception. But next time, we'll be back in English. Alright, then let's do it. To Swedish right now. Så det vill ha det en dragnaget, en snålputta, bedrolre min gosse, någon traktering blir det inte. Så då gjorde du inga rans då i stan då, Nils-Erik? Nej då. Då har du alltså skinkrat med det hem igen. Klart. Mot med mig tog äggen där du hade. Sätter du på äggen där med? Ägg och skinka. Det är klart att du ska ha en liten geting, Ola. Ja, jag brukar inte vara snål, nej. Brukar inte vara snål. Så kom, så kom. Fy ej, ska man smaka van och rälj i skit? Det är prima jordbruksprodukter, det. Det är riktigt hälvan i halsen. Vi tar en till när vi ändrar växer där nere. Kanske inte äggen att rulla ut bara. En i vart ben. Just det, en i vart ben. Du Nils-Erik, det skulle vara 1000 fot. Det skulle vara några skomakar. Den satt jämna vid mig i samma ben. Jag satt där och hela och det och satt alla och hålla. Jag ska sitta på höger röda gott, ska se om du får gammalt. Tack ska du ha, Nils-Erik. Tack, Nils-Erik. Ja, Nils-Erik. Åh, vad jag är lycklig.